Uffe, jag hörs nu va. Uffe, kolla bredvid mig. Kolla här bredvid mig. Det är så jävla äckligt alltså. Va, kolla bredvid mig. Ja, men kolla här. Kolla, snacka om gräs. Ja, sygräs. Vad gör du? Vänta så att funktionen fastnar i bryggan. Nu, ja, tar vi. Ja, men ta den lite. Ja, ja, ja. Aj! Vad fan, jag höffade ingen ord. Aj, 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 jag gillar det. Kliva upp för helvete. Ja, men kolla, ni ser gräs som gräs. Ja, kliva upp så slita hemma med. Aj, Marika, du slutar filma. Fortsätt filma, det är knäppt kort. Aj! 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 Allting är skithård! Du är så litet skithård, du är det. Du tycker du har tämt en stol, eller? Ja, men ta, kan du dra ner kartongen och dra in och kan du dra ut dem och... Alltså det... Helvete, du tänker för helvete att ramla i. Jo, han skulle ha fått ramla i. Allvarligt. Gå från... Aj! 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 Ta ut kalsongen och skithålet på mig! Aj! Ta ut kalsongen och skithålet på mig! Jag känner att jag är på en bögglupp i hår. En båda sträck. Kom nu, fattar inte att den kommer till en fin. Fan, är du död med huvudsbocken? Vad fan är det? Vad rugger det genom frikålen på mig? Kom nu gubben! Kom nu gubben! Nu vill han ligga va? Är du dum i huvudet? Ge fan i jarlingarna! Fan benet! Ingen får ingenting! Jag har så ont i magen så! Har du varit kallong i jag har fått en bra Robin till Lamb här. Kristoffer här. Så ska jag styra Robin till Lamb.